Hej Birgitta. Hej på det, Tornring. Har det varit en lyckad nyårshelg? Du vet, jag har ju opererat lungorna, va? Jaha. Ja, jag plockar bort dem. Jag kan andas genom näsan. Ja. Du har ju valt att ta upp Micke Persbrandt. Han står ju då, finns anklagelser mot honom för narkotikamissbruk. Bland annat ska han ha tagit kokain. Bevisen bygger på telefonavlyssning. Det finns telefonnummer till langaren. Hans mobiltelefon, en bild på honom när han, när han tar kokain. Det verkar vara en ganska solklart fall. Nej, det där är Persbrandt. Han har inte tagit något kokain. Möjligen så har han betalat för det. Ja. På kredit uppenbarligen. Mm. Ett kort exempel från SEB, va? Mm. Vilket då gör Wallenberg indirekt skyldig till inga narkotikabrott. Okej. Men får jag fråga, hur ser du på den här typen av brott? Det är ju förhållandevis enkelt att ta kokain. I det här fallet så kan jag dessutom visa vilken väg kokainet har tagit, va? Jaha. Kokainet alltså sugits in här i snoken på Mikael, va? Mm. Fortsatt upp i näsroten. Mm. Och sen så tagit trapporna ner till Kungsgatan, va? Mm. Och sen så har det rast kilat upp i järnbarken här, va? Ja. Där alltså nästan 12 gram kolumbianskt. Ganska bra skit om du frågar mig, va? Mm. Alltså, helt gott upp i rök. Okej. Förstår det. Jag ska torka dem munnen, Birgitta. Om vi säger då 12 till 1 000. Vad sa du då? Ja, om vi säger så här, 12 till 15 000 kronor. Hur mycket kokain får man för den? Nej, det får man inte mycket för idag. Det blir ingen tjoffande ryttan för de summorna. Nej. Möjligt ett litet pirr i fiffi, va? Okej. Okay. För att återgå till Mikael Persbrandt, det är ju ändå han som anklagas för att ha köpt kokain. Ja, precis, det stämmer. Och då får man ju förmoda att han har köpt det med pengar från filmen Hobbit, va? Mm. Då kan man ju rimligen tro att Gollum är inblandad. Gollum? Ja, vi får en bild här. Där är han ju, Gollum. Han är ju en sedan länge känd kolatorsk, va? Ja. Vi ser ju här, det här är ett ganska långt gånget kokainmissbruk, va? Mm. Rent fysiskt, va, så har han ju det här typiska kolautseendet, va? Mm. Där man alltså tappar håret. Mm. Man får den där lite konstiga rösten, va? Mm. Gollum, han har ju snortat sönder stämbanden helt, va? Mm. De har ju fått operera i en ugnsfolie, va? Ja. Det där kommer ju vara Persbrandt om 2 veckor om man inte passas. Apropå det, ska vi försöka hålla oss till Persbrandt? Nej, det tycker jag inte vi ska. Nej. Jag ska nämligen ut och rasta Putte här, va? Ja, men jag vet inte hur jag ska säga det här, men Putte är ju uppstoppad. Ja. Mm. Ja, det förklarar jag varför han pissar så jävla dåligt. Och när jag han är ju rumsren i alla fall. Ja. Tack så mycket, Birgitta. Putte! Fort! Ni är fan döv, byracken.